Farbror lekledaren, hur är det? Och det har känts bra. Har vi några nya hits att köra i år? Nej, vi kör samma hits idag. Ja, det är säkra. Det är säkra kort. För alla kan grejerna. Alla kan allting, vet du. Och du är färdigtränad? Ja, precis. Jag får ju träna lite grann. Underbart detta. Men jag vet inte. Jag lovar. Har vi någon håll i handen? Det har vi inte längre. Har vi någon håll i handen? Skicka på lite runda ringar här. Och kom igen allihopa. När musikanten alltid får svara bort. När musikanten alltid får svara bort. Vi kan spela fiolinulé. Vi kan spela basul och trumma. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet, andra hållet. Vi kan dansa andra hållet, andra hållet. Ja, vad bra ni var! Men jag får se en god fortsätt på backen. Så ska det räcka till alla barn.